Nu går dina skattepengar till digital ramadan i Malmö. Nyligen kunde vi läsa i Dagens Nyheter att vårdnadshavare till barn på låg- och mellanstadieskolor i Malmö krävt att deras barn ska fasta under den muslimska högtiden ramadan. Och därför har Malmö kommun och grundskoleförvaltningen ändrat sin policy gällande fasta för att möta de muslimska föräldrarna och elevernas krav. Nu kan Riks även rapportera att skattebetalarna i Malmö ska stå för notan för ett digitalt ramadan. Det är nämligen så att bakom arrangemanget står skattefinansierade studieförbundet Ibn Rushd. Riks kontaktade Nima Ghulam Alipour som är ledamot i grundskolenämnden och politiker för Sverigedemokraterna i Malmö stad. Nima är kritisk till att kommunen finansierar ett digitalt ramadan. Och hur kommer det sig att Moderaterna och Socialdemokraterna varit positiva till detta? Vad är deras motivering? Ja, alltså Socialdemokraterna har ju sedan innan många muslimska väljare och de tror att de kan vinna poäng bland de väljarna på det här sättet. Och vårdnadshavare till elever i Malmö i låg- och mellanstadiet kräver nu att deras barn ska få fasta under skoltid. Kan du utveckla vad det här kravet lett till? Ja, det har lett till att grundskoleförvaltningen utfärdat riktlinjer som förhindrar personalen från att uppmana elever att äta. Skolan har helt enkelt anpassat sig till islam. Tycker du att man anpassar sig till islam för mycket? Ja, det är ju det man gör. Nima Ghulam Alipour har tillsammans med Magnus Olsson lämnat in en motion där de rekommenderar att i samverkan med föräldrarna i Malmö avråda elever från att fasta i skolan. Tack för att ni tittade på Riks.